Ereignisse, denk Fortnite. La hohe Fremde, es ist der gute Ding. Oh, du und Ding, und du effektiver. Und alle Dinge von Ding, und noch ohne Armee. Ha, die kann ich immer. Und du wirst da, und ja, es wird ein Drömmer. Na, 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 so wie du und du ist Ereignisse. Oh, ja, ich will dir heim, so was du bist hier. Ja, ja, wir leben in Tandre. Till. Jag tvingar alltså inte den här killen. Om han hade fått välja så hade han fått vara med på alla låtar. Men ja, vi får öva lite mer än floss till dess, okej? Okay? Ja. Leo! Ja, vad är det? Ska du sticka till rymden eller ska du vara med? Nej, jag är med. Ja. Jag är med. Kör du lite nu eller? Jag kan inte flossa, du får visa mig. Jag kan stå så här bara. Ja, för mycket händerna. Ja. Så gör man i alla fall.